Välkommen tillbaka. Det är jag, Nick Agrian. Jag ska introducera kapitel 1 i, i Matematik 5000, Matematik 2c. Kapitel 1 handlar om algebra och linjära modeller. Och om, man, om man tittar på innehållet så har man dessa. Tre eh, huvudpunkter som ni kommer att lära er eller gå igenom. 1.enter eh, handlar om mest, om, mest om vad ni har lärt er i matematik 1c, repetition av algebra och funktioner. Så räkna med algebraiska uttryck, algebraiska uttryck ska det vara där. om omskrivning av formler, funktionsbegreppet. Och sen kommer det nya grejer som ni har lärt lite i alla fall i matematiken. Eh, om rätlinjens ekvation. Och, eh, och sen linjär ekosystem. Ekosystemet eh, de, ekos kanske är lite ny för er. Och som ni vet att det finns sammanfattning, kan du det här, diagnos, blandar du övningar. Kan du det här är jättebra för att boka av vilka begrepp och vilka eh, eh, procedurer som ni kan och ni inte kan. Så Titta gärna på den, eller jag kan gå igenom också på den också när, när det är dags. Efter att jag har gått igenom tillämpningar och problemlösning i kodsystem då. kodsystem. Eh, varför måste ni lära er det här? Skolverket här centralt innehåll eller sådana krav, kunskapskrav som ni måste kunna. De säger så här. Hantering av algebraiska uttryck och ekvationer. Konstruktion av grafer till funktioner samt bestämning av funktionsvärde och nollställe. rätta linjens ekvation. Begreppet linjärt ekohonsystem. Och sen vi har algebraiska och grafiska metoder för att lösa linjära med 2 och tre obekanta tal. Matematiska problem av betydelse för tillämpningar i andra ämnen på natur och teknikprogrammet. Det är de som varför ni ska lära den här kapitlet då, det här kapitlet. Och Naturligtvis om ni ska läsa om du går i Natur och teknik, ni kommer att läsa kanske ingenjörprogrammet på högsta, äh, högskolan. Och sen, äh, eller läkarprogrammet. Det är jättemånga som, det, den öppnar många äh, vägar för er om ni ska vara duktig eller ni lär er den här äh, kursen så bra. Så i 3C och 4, kanske 5 eller specialisering så ökar era kunskaper i matematik. Ja, lycka till!